Micke Holmqvist, stort, stort grattis till SHL. Tack så mycket, tack så mycket. Hur känner du dig? Jag är så jävla glad. Jag är så jävla glad. Det är stort. När förstod du att det kunde gå vägen? Nu. Vad har du för känslor? Nej, Djurgården är tillbaka, stämmer hemma. Det är helt underbart att få spela tillbaka till Djurgården. Helt underbart. Vad är det som gör att ni är ett av de bättre lagen som har tagit er upp nu till SHL? Våra fans. Helt otroligt. Hur viktiga är de för er? Helt otroligt viktiga. Extra spelare varje match. Hur ska ni fira det här? Jag vet inte. Saft och bullar.